Nämen tjena, det är tjena, det är mina damer då här. Tillbaks, antar jag, till den här Minecraft-serien. Och idag har jag stora planer som vanligt. Nej, men idag tänkte jag faktiskt... Har mitt socker växt något? Nej, det har det inte. Idag tänkte jag att vi skulle ner och göra oss en egen gruva. En alldeles egen gruva, ingen gammal övergiven grotta. Med egen pickaxe och allting. Så det är väl det jag kommer crafta mig nu. Lite pickaxes för de kommer ta slut. Ni bara, åh nu kommer han hålla på länge när jag har så många. Men anledningen till att jag har så många är för att det kan vara bra att ha i framtiden. Svärd har jag gott om också, det är bra. En spade kan jag göra med. Det brukar alltid vara bra. Så där. Är det någonting mer nu? Kan lasta mig lite här. Eller då, kan sänka här lite. Så. Okej. Ingen mer. Den behöver jag kan ta med där i fallet. Det är alltid bra att ha lite nörd. Nörd. Saker med sig. Den kan vi lägga in. Den kan vi lägga in. Ja. Den kan jag ha med mig i och för sig. Pilbågen. Ja, jag kan ta det här med mig. Det blir så fint. Och ingenting då. Nej, men då ger vi oss ner. Till djupet. Jag ska nog passa på att fixa det här så att jag får... Så att jag får så här istället. För så att jag får lite längre upp till tak. För det är så himla jobbigt när man slår i taket och man går upp och ner. Det tar så lång tid att gå ner och upp då. Det var här jag gjorde den där gången, ja. Just det. Men då är frågan var någonstans jag ska göra min egna grotta. Jag tänkte mina som är så här, vad heter det? Grenmining antar jag. Åh, järn! Det var ju tur det där. Inget mer? Nej. Täpper vi igen. Nej, men jag tänkte faktiskt... Fattar ni vad jag menar när jag säger grenmining? Ja, om ni inte fattar så kommer ni få se. Här var den... Okej, här var det. Åh! Oh. Det bara kryllar med monster där nere. Ah, då är det inte jag där vä på vägen upp. Skulle gjort det på vägen ner istället. Här är han börjat till och med. Just det var ju när jag letade efter monster, just det. Och här nere har jag varit. Tror jag. Jo, det har jag. Det var ju här nere jag hittade guldet och allt det där. Det var ett tag sedan jag spelade det, så jag kommer inte riktigt ihåg. Oj, jag är rädd att jag skulle åka ner. Oj, där kunde man åka ner. Så, det blir bra. Det blir perfekt. Så någonting. Okej, men då finns det bara ett hål att gräva åt då. Och det, mina damer och herrar. Trumvirvel. Nej. Det enda hålet jag kan gräva åt om jag ska göra en tunnel ner det är det här hålet. Haha. Man får inte vara dum. Tada! Jag är så smart. Får se nu. Nu ska jag gräva. Så här ska jag gräva. Så att jag får lite mer utrymme. Jag ska bara öka bra. Nej, det ska jag inte. Sätt ut egna facklor istället. Det är rent fusk och... Ändra brightnessen bara. Enligt mig. Ja. Bara gräva sig då. Det är bara att gräva sig då. Ingenting där, nej. Nej, men inte en till grotta. Skämtar du? Jag vet. Ja. Shit! Kom igen, var är du? Var är du? Kom fram. Se vad jag kan göra så här. Där är han, där är han. Och... Där. Okej. Shit. Okej. Han kan smälla om man står sådär. Så, nu. Nu är väl ingen mer här va?
antar jag. Kol. Det kan vara bra. Kan ta det där. Det är nästan lika bra. Fast det kommer hitta mycket kol när jag gör min egen råtta sen. Den saken är säker. Och om ni undrar varför ni hör mitt tangentbord och min mus sådär nu och ni inte gjorde det förut i Minecraft-serien så är det för att jag använder en ny mic som är en Blue Snowball som är riktigt bra. Ni kanske till och med hör lite förbättring i ljudkvaliteten här. Så det är inte min, det är inte min, det är min farsas mic är det. Men jag får låna den. För att han är så schysst. Nu är vi tillbaks här ju. Här är han vatt. Okej, vi kan gå ner hit. Se ut. Nej, jag har nog inte vatt här uppe va? Eller? Oj, shit! Shit! Åh, gud! Ah! Ah! Åh! Dö! Åh, okej. Kol. Åh, zombie. Skelett är nog ändå de farligaste monstren, tror jag. Jag tycker de borde i nästa uppdatering av Minecraft tycker jag de borde göra så att zombiesarna är lite svårare att döda. Eller typ att de är lite. För just nu är zombiesarna liksom så här lätta att döda är ju inte riktiga zombies. Eller i andra spel. Så Mojang, om ni tittar på det här så är det bara tips för att göra spelet ännu mer eller ännu roligare. Se. Där ska vi ha vatten. Där. Eller sten. Det är ju redan vatten där. Vet ni vad det ljudet påminner om? Om ni någonsin kört Harry Potter och det visar stenspelet. Det ljudet följer efter den bokstavligt talat. Jag minns när jag körde det spelet när jag var liten hela tiden. Exakt det ljudet är det. Come on, stone. Eller järn är det i och för sig. Iron. With my iron I shall with my iron I shall build a iron army of iron golems. Det kommer jag förmodligen inte, men man får ju ha drömmar. Var sjutton? Vart kommer jag ifrån? Därifrån. Okej. Men vad ska jag, vart, åt vilket håll ska jag gräva då, har ni tänkt? Det är grottor åt alla håll. Nej, vet ni vad jag gör? Jag gör så här ja. Jag gör så. Hoppar vi ner här. Och sen ska jag göra här. Ska jag göra en nedgång till en grotta. Det blir helt perfekt. Haha. Man får inte vara dum. Ja. Och ni som kollade på. Ah, men. Är det. Okej. Det måste vara klyftan då. Jag vill bara bygga en normal grotta. Ja. Oj. Det här är nog inte klyftan. Jag ska nog gå ner lite och kolla vad det är för någonting där. Där uppe kan jag gå. Jag tror nog jag ska gå dit istället. Så. Oj, shit! Det var en sån där. Det var en sån. Gud! Det här är alldeles för. Nej, han kan gå över bron! Hjälp! Åh, tack gode gud. Jag hade kunnat få en CD, då. Eller, inte CD. Vad heter det? Vad heter det? LP. Let's play. Nej, men en sån här LP-platta. En sån kunde jag få. Men det fick jag inte. Synd nog. Det är ju ett bra sätt att få resources på det här i alla fall. Även om det inte är. Jag tyckte väl att jag gjorde någonting. Och det här börjar bli väldigt farligt. Och så sprängs du naturligtvis i min fina grotta. Ah, gud, vad jobbigt. Äta måste jag göra med.
Alltid tyckt att det där ljudet är väldigt roligt på något sätt. Inte roligt, men lite konstigt. Här kan vi ta lite. Man får alltid kolla så att det inte kommer något monster när man står och hackar. Det är då monsterna gillar att komma, när man inte vet om att de kommer. Eller när man liksom inte är medveten om det. Oj, shit. Ja, den är nog där borta. Vi får göra mer såna här. Facklor. Nej. Ja, vi kan ha den där. Sådär. Perfekt. Vi sätter en fackla där. Ja, hörni. Den här delen skulle jag egentligen göra en egen gruva, men det blev lite andra planer. Eller, planerna ändrades. Okej, det var allt där. Här har vi lite järn. Lilla vän. Tackar. Sådär. Är det ännu fler nu? Ta det här. Så där. Ingen som kommer, nej. Så, det var nog allt. Nu ska vi se här. Här är det spindlar. Det hör jag. Ja, där är en spindel. What the heck? Lag. Oj! Ah, gud, vad gör den? Det är någon slags glitch eller någonting. Inte glitch, men typ bugg. Vad nu skillnaden är. Jo, mina damer och herrar, det här är skillnaden mellan glitch och bugg. Det är att i ett glitch, då glitchar själva utrymmet i spelet, så att du kan kanske gå igenom väggar och sådana där saker. Och i en bugg, då helt enkelt är det någonting som bara inte stämmer vid värdegenerationen, så att det inte laddas ordentligt och att det uppstår konstiga saker i spelet. Där har ni skillnaden mellan glitch och bugg. Till alla som störde sig på det jag nyss gjorde, jag ber om ursäkt. Kol. Nej. Och för er som har sett min röstningsvideo för det här gäller bara för er som kollar ungefär när jag la upp den här videon. För er som kollar typ 3 år efter behöver ni inte bry er. Jag hade en röstningsvideo om vilket Star Wars-spel jag skulle köra. Och jag ska bara säga det att jag håller ju på med en Alan Wake-serie just nu. Och den är snart slut. Tyvärr. Så efter den, då ska jag börja den här Star Wars-serien som jag kommer göra. Vilket spelet blir, det vet jag fortfarande inte. Röstningen är fortfarande igång på vilket spel. Men om den fortfarande är igång så kan ni, om ni inte har gjort det, får ni gärna gå in dit på den filmen och rösta. Den ligger på min kanal. Så det var bara en liten quick channel update, kan man säga. Tillbaks till Minecraft. Här ser du en fackla. Iron. Iron. Vad mycket iron jag måste ha nu. Jag ska bara spamma lite. Eller, jag ska spamma workbenchen med att göra armor när jag kommer hem. Ja, den här, jag tror nästan jag ska döpa den här delen, inte episoden, den här delen till typ It's raining iron, halleluja. Nej, men någonting som har med iron att göra. Ja. Här var det slut på grotta. Och så är det säkert en annan grotta här där jag går igenom väggen. Jag är så rolig. Ibland förvånas jag över hur rolig jag är med mina små fina fraser. Nu är det någon här. Eller? Ingen? Jo, det är det. Ingen, okej. Ingen här. Jag täpper igen det här. Jag orkar inte. För då måste jag gå upp hela vägen.
och ha det här framför mig hela tiden, det är så himla jobbigt. Och det vet alla ni som kör Minecraft. Är det vad jag tror att det är? Är det vad jag tror? Guld! Ja! Det är min favoritsak i hela världen. Nej, men guld är alltid kul. Och så är det en grotta där. Oj, lava! Shit. Ja, vi gör en liten väg här ner. Tar det där. Se, okej. Så. Okej. Inga monster. Creeper. Creeper. Jag tror när jag tar det här stället. Oj, shit. Du var där nu. Nej, han tar min väg. De är så smarta, creepers, i det här spelet. Okej, där förstörde du nyss min väg. Sketna creeper. Vi gör så här. Vi tar lavavägen nästa gång jag ska ner dit. För jag orkar inte ha massa såna här. Vi tar det här sen. Jag vet vad det här är för någon, vad det här är någonstans. Vi kan sätta någonting här bara för att symbolisera. Vi kan sätta en liten sån där. Så kommer jag förstå vad det är. Ja. Ja. I alla fall. Hur mår ni? Jag mår prima. Det känns som att skelettet kommer komma här när som helst på mig. Helt ärligt alltså. Ja. Här borde det finnas någonting. Järn till exempel. Men det var inte så mycket. Men det kanske är någonting här. Nej, det är det inte. Jo, det är det. Man måste kolla så här under saker och så här. Om det känns att det är som att det är lite, då måste man alltid kolla där, för det kan finnas mer. Åh, lapis! Inte för att jag har så jättestor användning för det, men... Eller användning av det. Vad använder ni lapis egentligen? Alltså, helt seriöst. Hur ofta färgar man ull i Minecraft? Ärligt. Ja, det är klart, om man ska dekorera saker och bygga hus av färgat ull, då liksom... Men jag har inte använt lapis direkt någon annanstans på det sättet. Jag gör aldrig det. What the heck in my life? Oh my god, det där är så coolt. Shit. Ha. Jag vet inte, ska jag göra en till grottexploration-video eller vad säger ni? Jag måste bara symbolisera vart hem är någonstans på något sätt. Vi gör så här. I shot the sheriff, but I didn't shoot the deputy. Ja. Okej, så att jag fattar var hem är någonstans. Hur mycket klockan förresten? Ja, nej, men den är mycket. Ja. Är det rött där borta? Det måste vara av lavan tror jag. Ja, hörni. Jag kommer avsluta den här delen här. Har ni några frågor om Minecraft? Ställ i kommentarerna. Har ni några synpunkter på denna del eller denna Let's Play? Skriv det i kommentarerna. Har ni något att säga? Skriv det i kommentarerna. Och om ni tyckte att videon var bra, gilla videon. Så i nästa del så ska jag då alltså utforska... Det där var nära. Så ska jag utforska den här lilla grottan här. Så jag får tacka för att ni tittade. Så, hej då!